22-19, matte 2B och matte 2BC och sen matte 2A är 23-19. Lös ekvationen med lösningsformel. Så jag har skrivit lösningsformel där. Ni får använda vilket som jag har sagt. Om ni vill använda den här, se till att det ska vara 1x upphöjt till 2. Om ni använder den här, det spelar ingen roll. Men det är jätteviktigt att ni måste se till att ni får p, ni får q. Här ni a, b, c och sen sätter in det bara där. Det lättaste kanske är att jag kan lösa varannan då. N med a med den här, b med den här, c med den här och sen d med den här. Ska vi se om det kommer att funka. Vi provar med a. Provar med a. A där är 2x upphöjt till 2 plus 24x plus 70. Så har vi är lika med 0. Och vill vi ha bara 1x upphöjt till 2 så jag dividerar det med 2. Så har jag x upphöjt till 2, 1x nu då, 12x plus 35 är lika med 0. Så skulle vi skriva vad det är p som är 12 här nu då, positiv 12, och som är q som är 35. Och så skulle vi sätta in allting här nu då. Så x är lika med negativ p är 12 dividerat med 2 plus minus roten ur. Då har vi 12 dividerat med 2 i kvadrat minus 35. Kan förlänga där. Och då har vi negativ 6 där. Negativ skriver jag. Det är negativ 12 dividerat med 2 plus minus. Och det här är också 6. 12 dividerat med 2 är 6 i kvadrat. Det är 36. Minus 35. Ska jag göra förtydliga där. Här har vi negativ 6 plus minus roten ur 1. Och det är också negativ 6. Plus minus 1. Roten ur 1 är 1. Det är vår x. Så då är vi redo att skriva x sub 1 och x sub 2. X sub 1 är negativ 6 plus 1 är negativ 5. Och x sub 2 är negativ 6 minus 1 och det är negativ 7. Så har vi 2. Oj, den försvann negativ där. Okej, b nu då. Ser ni att det finns negativ 80 där? Det ska inte vara så. Det ska vara 0. Det spelar ingen roll om ni använder den här eller den här. Det ska vara 0. Så jag har lovat att vi ska använda den här. Så ska vi prova hur det ser ut. Ska vi ta en penna där nu då? Men vi gör ordning först. Där en grön den här gången. 5x upphöjt till 2 minus 50. Och ser ni att vi har negativ 80 där. Så plus 80 där. Plus 80. Så har vi plus 80. 50x skulle vara. Är lika med 0. Så skriver vi a är 5. B är negativ 50. Och c är lika med 80. Och då börjar vi. Om vi ska använda den här formen så börjar vi med x är lika med negativ. B är negativ 50. Negativ 50 igen dividerat med 2 gånger 5 plus minus. Och sen har vi 2 gånger 5 igen, exakt samma. Och det ska vara roten ur b igen, så negativ 50 i kvadrat. Minus 4 gånger 5 gånger 80. Så. Och så tar vi det nästa. Så har vi. Om jag kan göra så här. Hela den där ska vara 10. Därför jag har 2 gånger 5 är 50. Och 2 gånger 5 är det andra. Så har jag 50. Negativ negativ blir positiv. Plus minus. Roten ur.
5 gånger 5 är 25, men jag har två nollor, så det måste vara 2500. Minus 4 gånger 5 är 20, gånger 8 är 160, plus en till nolla, så är 1600. Så har vi den här, 50 plus minus roten ur. 25 minus 16 är 9, så 900 dividerat med 10. Kanske kan sudda lite här, det blev lite för långt. Okej, då har vi x nu då. Vad får vi nu? 50 plus minus, det är 90, det är 30, och så roten ur 9 är 3, roten 100 är 10, så 30 dividerat med 10. Nu är vi redo att skriva vår x av 1 och x av 2. X av 1 ska vara 50 plus 30 dividerat med 10. Då har vi 40, nej, 8, förlåt. Är lika med 8. Och x av 2 måste vara 50 minus 30 dividerat med 10. Det ska vara 2. Så x av 1 är 8, x av 2 är 2. Där är c, och som har jag lovat, så vi skulle använda den här. Ska vi använda den här gången? Vi gör om hela nu då så att det blir, ser ut som x upphöjt till 2 först. Så, och sen px där. Men ni ser här att vi har 8z på andra, på höger led där. Vi ska ta bort den. Så vi måste göra den till 0 som en 8z minus 8z. Så se här nu då, så har vi 8z upphöjt till 2. Minus 8z plus 2 är lika med 0. Om vi ska göra om den till bara 1x upphöjt till 2, så vi måste dividera allt med 8. Så har vi z upphöjt till 2 minus z. Men 2 dividerat med 8, det är en fjärdedel plus en fjärdedel. Vill ni skriva 0,25 där, det spelar ingen roll för mig. Och då har vi b är lika med negativ 1, q är lika med en fjärdedel eller 0,25. Då så, då ska vi följa. X är lika med negativ p är negativ 1 dividerat med 2 plus minus roten ur. Vi har fortfarande en halv pi dividerat med 2 upphöjt till 2 minus q. Q är en fjärdedel, är också en fjärdedel. Så har vi negativ negativ, så en halv, positiv en halv plus minus roten ur. 1 upphöjt till 2 är 1. 2 upphöjt till 2 är 4 minus en fjärdedel. Så har vi en halv plus minus 0. Så har vi, det här är vår x, så har vi x av 1 är lika med x av 2. Vi har bara en rot och det är en halv. Och säkert jag har gjort fel där. Jag har skrivit x istället av z, så tar vi bort den. Och även här ska vara z. Nu. Z, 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 z1, z2 är lika med en halv. Där är nästa c. Skulle använda den här. Den här är stor här. Den, ABC. Och det är D nu då. Just det, vi har gjort C och D. Skulle använda den här nu då. Men vi måste göra om igen, som sagt. Kanske jag den här.
Okej, så har vi minus 9 där, plus 9 där, så negativ 9 där, negativ 9. Och sen gör vi ordning att det ska vara x upphöjt till 2 kommer först. Eller y upphöjt till 2 kommer först. Så negativ y upphöjt till 2 plus 10y minus 9 är lika med 0. Den här blir 0. Och då ser vi att a är lika med negativ 1, b är lika med 10, c är lika med negativ 9. När jag är klart med den, sätta in dem i den här. Den här ska vi använda. Så har vi y är lika med istället av x. y är lika med negativ b ska det vara. b är 10 gånger 2a. 2 multiplicerar med negativ 1 plus minus. Och så har vi detsamma där. 2 multiplicerar med negativ 1. Sen har vi roten ur där uppe. b har vi 10 upphöjt till 2 minus 4 multiplicerar med a är negativ 1. Och c är negativ 9. Då har vi, ser ni att det finns negativ och negativ där? Det finns negativ och negativ där. Och ser också sen att det finns negativ och negativ där. Så vi har tre negativa där. Och sen också finns det negativ där. Så ser vi att vi har negativ 10 dividerat med negativ 2 plus minus. Roten ur 100 minus 4 gånger 1 gånger 9 är 36. Det är 3 negativa så det är fortfarande negativ. Dividerat med negativ 2. Så har vi här nu y är lika med 5 plus minus roten ur. Här ser ni att 100 minus 36 är 64. Dividerat med negativ 2. Och då y är lika med 5 plus minus 64 är 8. Dividerat med negativ 2 är negativ. Så bara sätta bort lite här. Negativ 4. Så har vi negativ 4 där. Oj. Förlåt för negativ 4. Okej. Så har vi y1. Är lika med 5 plus negativ 4 är 1. y2. 5 minus negativ 4 är 9. Så 1 sub 1. y sub 1 är 1. y sub 2 är 9. Ni kan kontrollera genom att sätta in dem. Rötterna där.